Mina soft kommer vara slut när jag kommer kapp safety car. Ska du köra på dem i mål, Larsson? Nej, jag gör ingen Sebbe. Eller så gör det Noah att ta två mediums. Det har jag redan gjort nu. Oj. Har man straffar det eller? Var du måste du pitta igen eller? Jag började på soft, sen tog jag två mediums. Ja, men då har du ju... En Noel, det är ju att börja på soft, eller medium, och sen byta till medium. Och sen bli förvånad när man får straff på slutet. Så, det kan hända med den bästa. Nej, det är så. Ja, det är inte lättare än svårt, tror jag. Nej, det är så är något.